Det är en alldeles fantastisk dag på Solvalla idag och på något vis så känns det lämpligt eftersom vi har så himla mycket att glädja oss åt för tillfället. Ja, vilka sportsliga framgångar vi har haft och så får vi solen på det också. Man vill dra av sig skolan nästan och prova att vara själv. Vi började ju i fredags kväll i Paris på Kolstubben. Det var ju ett fantastiskt lopp och William visade sig åter från sin bästa sida. Han har ju haft svårt att komma tillbaka efter kriteriesegern, men nu fick Timo Nurmos visa fingertoppkänsla och prickade in William i det skick som man vill se honom. Den svepningen på lilla banan, det ser man inte ofta. Han sladdade som sista hästvarvet kvar. Det är egentligen chanslöst. Jag var oerhört imponerad över hur han bara matade ner dem på William-vis. Eftersom vi ska prata lite om spel sen så kan vi också konstatera att han gav ett högt dolt efter några så här halvdana genrep. Ja, jag tror att några gjorde sig en liten hacka på liret också och klappade sig på plånboken. 15 gånger på William, det är kanske så där man slår tillbaka i historieböckerna. Kommer ni ihåg när vi fick 15 gånger på William? Och sen så kan vi flytta oss endera till västra Sverige eller till USA om du vill. Ja, lördagen var ju späckad också. Ridley Express var jättefin. Björn Goop tog ett initiativ tidigt och satte ledningen och sen är de andra chanslösa på han. Det var det Propulsion och Ridley Express som har tampat sig. Nu och nu slapp Ridley Express Propulsion och han var härlig att titta på. Han såg jättefin ut innan loppet också, så att det kommer att bli något bra av Ridley Express i år igen i vinter i Paris. Och sen var det inte så himla jobbigt att kolla VM-loppet från Jonkers heller. Cruzado de la Noche hade man ju ställt in siktet på tidigt på VM-loppet, eller International Trot som det heter, och det gjorde man inte förgäves. Det var en snygg matchning av kretsen kring Cruzado de la Noche, lyfte på hatten för det. Stefan Melander har ju haft honom i träning här i Sverige och nu är han hos Marcus Melander och han såg jättefin ut, så att det var ju en härlig seger för Cruzado som slog Lionel också på målfoto. Jag satt och gungade på Lionel också, för det var många faktorer kring Lionel som man höll en extra tumme för. Men det var ett bra upplopp de två emellan. Och sen borde returresan hem från USA, så kan man ju stoppa till i Tyskland. Ja, det var internationellt så det förslog. Petri Salmelas Hesiod var även han i ordning ställd och Ulf Olsson gjorde den skulle i sulken, sände honom till ledningen och vann på ett enkelt sätt. Fast det var tufft under vägen, man testade honom i omgångar. Men han sträckte på sig och det var välbetalt och väldigt bra. Så att Hesiod tjänade fina, förut var det D-mark, men nu var det Eurosar faktiskt. Gott om dem dessutom. Ja. Vi kör två gånger den här veckan och det är klart det är lite svårt att matcha det här sportligt kanske, men det blir alltid trevligt ändå. Ja, det är det. Det är välfyllt i loppen. Vi fick dela lopp både på onsdag och nu till fredagens lunchtävlingar. Fredaglunchen är ju lite speciell och det brukar vara fullt tryck då i lunchserveringen också. Och mycket bra startpoäng var det dessutom till den tävlingsdagen, så det var jätteroligt att se. Och sen måste vi fylla på också när vi pratar om att fylla på med pengar i Tyskland. Det gjorde ju verkligen en stamkund här hos oss på Valla. Grattis Leif! Leif Söderberg, han var ensam om att få in Grand Slam 75 och då får man 10 miljoner när det är i utlandet som arrangerar. Fantastisk prestation och det är kul när kunskap lönar sig, så att vi från Solvalla lyfter på hatten till Leif och gratulerar stort till vinsten. Ja, är inte det där varje spelare stora dröm? Det är det. Ja, det är att man får visa att jag var bäst.